SÖS intranät innehåller tusentals sidor och dokument. För att underlätta för dig när du söker efter information och ditt dagliga arbete har vi därför utvecklat sökmotorns funktionalitet. I denna film kommer vi gå igenom nya dokumentsök. Du kan nu filtrera din sökning efter vilken typ av information du vill åt och vem den riktar sig till, exempelvis lokalt. Du hittar söksidan direkt ifrån startsidan. Nu söker jag på ordet läkemedel på alla sidor. Om det istället är en riktlinje eller en blankett som du är ute efter så ska du använda dokumentsöken. Dokumentsöken hittar du också direkt via startsidan under dokumentarkiv. Dokumenten är indelade i olika dokumenttyper. Riktlinjer och vårdprogram är styrande dokument. Du kan välja alla styrande dokument för att få med exempelvis både vårdprogram och riktlinjer. Tänk på att checklistor och blanketter är stödjande dokument. Du kan välja alla här, eller så klickar du i flera kategorier. Du kan välja både lokala och sjukhusövergripande. Du kan också söka på alla dokument inom en viss kategori. Letar du kanske efter en blankett men har ingen aning om vad den heter? Stjärna eller asterisk som det också heter i sökfältet söker på allt innehåll. Men om du söker endast sjukhusövergripande blanketter kan du filtrera på dessa. Om du vill kan du spara ett dokument som du kanske kommer använda flera gånger. Då kan du favoritmarkera det så här. Om du inte hittar det du söker efter, skicka gärna feedback till intranat.sodersjukhuset@sll.se. Vi hoppas att du kommer att ha nytta av sökmotorns nya funktionalitet i ditt dagliga arbete på Södersjukhuset.